324 och 302 är det som är snabbast iväg. Anton Krus och Linus Benz var snabbast iväg. Och så går Krus ordinarie spåret och Linus Benz tar alternativspåret. Och då passar Martin Mårtensson i den blå Volvo-kombi på. Inne på alternativspåret. Han kan ju plocka placeringar här. Nu går Volvon in på alternativspåret och då är det så att Linus är uppe på andra plats. Martin Mårtensson är trea. Ronja Nilsson är på fjärde plats och Martin Mårtensson, Ronja Nilsson och Jenny Gustafsson. Och så ser vi att Anton Krus in och tar alternativspåret och då är det en enkel match för Linus Benz och ta över ledningen och vinna heatet. På andra plats Martin Mårtensson 315.